Det går väldigt snabbt och enkelt att kopiera hela innehållet från en kurs till en ny kursyta. Tänk bara på att gå igenom väldigt noga i den nya kursytan så att du tittar så att alla datum stämmer och att alla inställningar är korrekt. Men kopieringen gör jag så här. Jag klickar på huvudmappen, det är den mappen som heter likadant som kursen. Och sen markerar jag alla mappar här genom att klicka där uppe. Och så väljer jag åtgärd kopiera till. Och här uppe väljer jag vilken kurs det är jag vill kopiera till. Det är till höstterminens kurs. Och den här bocken tar med svar och inlämning. Jag ska inte vara ibockad. Och sen väljer jag kopiera. Och då jobbar Itslearning en stund. Och sen får jag upp en bekräftelse på att det har kopierats. Och då tar jag och går upp i min kursmeny och hoppar över till den nya kursen. Och så ser jag att allt material har kommit in här. Och då kan jag ju snabbt gå igenom det här. Och i det här fallet, jag tror att tentan och omtentan vill jag se över ordentligt. De tar jag och inaktiverar genom att klicka nej på dem. Och den här tid för studiebesök, den är inte aktuell alls till höstterminen. Så den tar jag bort med krysset här. Och sen är det vissa där jag behöver ändra datum. Så då får jag öppna det elementet. Och här hade jag satt tidsgränsen 11 september, men nu ska det vara den 11 oktober. Så då går jag upp på kugghjulet och så väljer jag redigera. Och så hittar jag var tidsgränsen var inställd och klickar på kalendern. Och så kan jag ändra det till 11 oktober istället. Och gå ner och spara. Och även behörighetsinställningar kan vara bra att titta igenom. För behörighetsinställningar följer inte med automatiskt. Här hade jag ju till exempel gjort ett par olika gruppdiskussioner och gruppmappar. Och de behöver jag kontrollera noga så att det stämmer med behörigheterna i den nya kursen. Så jag tror att jag helt enkelt tar och inaktiverar hela den här mappen tills jag har hunnit se över den. Och inaktivera en hel mapp, det gör jag ju genom att klicka på huvudmappen i kursen. Och sen så väljer jag att den inte ska vara aktiv. Och då frågar Itslearning om jag vill inaktivera innehållet också. Och den här inlämningens slutseminarium, där måste jag också se över behörigheterna. Så jag tar och inaktiverar den med. Sådär ja, då var det klart så här långt.